Debatten därmed avslutas. Svaret är ja. Och vi övergår till att debattera civilutskottets betänkande 12, konsumenträtt. Och första talare här är Sanne Lenström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Idag debatterar civilutskottet betänkande CU12, konsumenträtt. Men jag skulle vilja vrida tillbaka klockan till året 2006. Då var jag 17 år gammal och min skola hade besök av konsumentvägledaren Maj Strandberg. Och Maj skulle senare komma och vinna priset Årets konsumentvägledare. Jag ska erkänna att jag och mina klasskamrater inte var överentusiastiska inför besöket av en konsumentvägledare. Men det dröjde faktiskt inte länge förrän Maj hade fångat allas intresse. Någon var lite orolig för att bli fast med höga CSN-lån, så Maj förklarade hur CSN-lån fungerade och hur räntan såg ut och berättade också att CSN-lån kan man ta delar av så att det blir inte samma summa i slutändan då. Hon berättade också om hur man kan göra upp en budget och kamraterna började vakna lite grann till liv. Några killar frågade om vad man skulle tänka på när man skulle köpa sin första bil. Och Maj berättade hårresande berättelser kring hur människor hade trott att de skulle köpa en bil men egentligen bara köpt en kaross. Hon berättade hur man skulle kunna undvika att bli lurad. Och hon hade också tips på allt från billiga matlådor till studentekonomiska tips som jag vet gjorde i alla fall min ekonomi när jag var student mycket, mycket enklare. Vi fick lära oss väldigt mycket den där dagen utav vår konsumentvägledare Maj Strandberg. Men sen den där dagen på Bruksgymnasiet så har vi tyvärr sett en nedåtgående trend i konsumentvägledningen. Den här konsumentvägledningen som är avgörande för att ungdomar ska få skolinformation och inte tidigt hamna i skuldfällor. Den konsumentvägledning som kan hjälpa människor som inte behärskar det svenska språket att kunna tolka ett avtal. Den konsumentvägledning som kan visa en pensionär hur man kan bestrida ett avtal som en oseriös telefonförsäljare har inlett. Konsumentvägledningen förebygger överskuldsättningen som vi precis har pratat om. Men den för nu en tynande tillvaro. Det är viktigt att skydda utsatta konsumenter. Det här inkluderar just ungdomar, pensionärer och personer som inte behärskar svenska så bra. Och även personer med funktionsvariationer. I Sverige måste vi ha en god lagstiftning som skyddar våra konsumenter. Men vi måste också ha ett stöd så de här konsumenterna kan navigera i det svåra konsumtionslandskap som vi lever i. Konsumentvägledningen är dessutom ett ovärderligt stöd för budget- och skuldrådgivningen i kampen mot just överskuldsättningen. Med anledning av detta ställer sig Socialdemokraterna bakom ett tillkännagivande som vi har här idag om att regeringen bör se över hur den kommunala konsumentvägledningen kan stärkas och utvecklas. Fru talman, det är viktigt att regeringen ständigt följer teknikens och samhällets utveckling. Och det är för att skydda konsumenterna på bästa sätt. I syfte att uppnå detta finns en hel del olika utredningar under beredning. En sån är ett uppdrag om att analysera frågor gällande skriftlighetskravet vid telefonförsäljning. Frågan gäller om detta krav ska utvidgas till att omfatta fler varor och tjänster exempelvis. Och utredaren ska föreslå nödvändig lagstiftning och redovisa detta i ett slutbetänkande senast den 13 augusti i år. Med anledning av detta arbete och att vi vill invänta den här utredningen så yrkar vi bifall till vår reservation nummer 2. Något annat som påverkat oss konsumenter är naturligtvis pandemin. Det har rapporterats om allt ifrån ökade spelmissbruk till problem vid köp av hundvalpar. För coronapandemin ledde nämligen till att 57 076 personer blev hundägare 2020. En hund köper man ju inte i en djurbutik i Sverige utan man köper den av en privatperson, av en uppfödare. Och samma sak gäller ju hästar. Men att få hem sin människans bästa vän är ju inte detsamma som att köpa en brödrost eller en tv-apparat.
Ett djur är en levande varelse som kan komma i kläm när det uppstår tvister mellan köpare och säljare. Det kan vara tvister om hälsotillstånd eller förmågor hos djuret. Regeringen har tillsatt en utredning som presenterat betänkandet En ny lag om konsumentskydd vid köp och vissa andra avtal. Och den här utredningen presenterar förslag för att komma till rätta med detta problem. Och regeringen har därför aviserat en proposition på ämnet i maj. Fru talman, konsumenträtten är viktig. Den är viktig för att vi ska nå målen om en hållbar konsumtion. Konsumtionen ska vara ekonomiskt hållbar för konsumenten. Vi ska motverka överskuldsättning i samhället. Och det här gör också att vi får en klimatmässig hållbarhet. Företagen måste ha regler och incitament som gör att man skapar produkter som är hållbara, säkra och miljövänliga. Jag tror personligen att det viktigaste vi kan göra för att uppnå detta är att förlänga den omvända bevisbördan vid reklamation. Den är idag 6 månader. Efter det måste konsumenten bevisa att man inte har hanterat varan på ett felaktigt sätt eller ett oaktsamt sätt. Genom en implementering av ett EU-direktiv så utreds just nu en förlängning av just denna omvända bevisbörda som förhoppningsvis kommer senare denna vår. Vi ska inte slita och slänga. Vi ska köpa hållbara produkter som är snälla mot både plånboken och miljön. Och går produkten sönder på grund av bristande kvalitet så ska det vara lätt att göra rätt och reklamera. En stor del av konsumentlagstiftningen blir till via just EU. Och det är positivt eftersom vi i allt större utsträckning faktiskt handlar från andra länder. Handlar du från EU kan du vara trygg med att ditt barns nya badanka inte innehåller skadliga kemikalier. Och med anledning av det jag anfört så yrkar jag nu alltså bifall till reservation nummer 2. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa talare är Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och vad roligt med årets konsumentpolitiska debatt. Tyvärr verkar det som att ministern inte tycker att den är lika rolig eftersom hon är frånvarande. Men hon kanske har andra saker att göra. Och det kan väl vara någon som ser den här debatten som kan fundera över vad Sveriges konsumentminister heter. Det kan ju vara intressant. Fru talman, vi är ju alla konsumenter så att konsumentpolitiken är väldigt viktig. Den berör alla. Vi kommer alltid att köpa någonting, varken om det är en vara eller en tjänst. I tidigare konsumentdebatter så har jag lyft det faktum att om du köper en brödrost så har du ett starkare konsumentskydd än om du köper offentliga tjänster. Det kan man tycka är lite märkligt. Hur kommer det sig att politiken har lagstiftat bort konsumenträtten i om du väljer en skola eller äldreomsorg eller någon annan offentligt producerad tjänst? Det kan man reflektera över. Då tycker jag det är väldigt positivt att Högsta förvaltningsdomstolen kom med en dom nyligen att dricksvatten ska ses som en produkt. Det är faktiskt ganska unikt att domen ökar möjligheterna för de som drabbas av undermåligt dricksvatten att få skadestånd. I den nyhetsartikeln som handlar om det så säger Svenskt Vatten förmodligen helt korrekt. Ja, det här kommer ju att leda till dyrare vatten. Därför att vi måste underhålla vattennäten bättre. Och så är det naturligtvis även när privata företag ska budgetera sina varor och tjänster. Varje gång vi har till exempel längre garantier eller starkare reklamationsrätt eller någonting annat så kommer det att göra produkten eller tjänsten dyrare. Fru talman, i grund och botten har vi näringsfrihet i Sverige och vi har avtalsfrihet. Det betyder alltså att vi som konsumenter har ett väldigt stort ansvar att sätta oss in i olika saker när vi ska köpa någonting. Vi moderater tycker att pålästa konsumenter är det bästa som finns. Upplysta konsumenter som gör att man tar reda på vad jag har för rättigheter och vad jag har för skyldigheter. Och därför är det ju precis som min socialdemokratiska riksdagskollega Sanne Lennström sa, viktigt med den kommunala konsumentvägledningen. Därför att den hjälper konsumenter
Och jag skulle rekommendera alla som ser den här debatten, till exempel om man ska upphandla hantverkare eller göra någon större renovering hemma, så är det alltså bättre att kontakta konsumentvägledningen före än efter. Det är bättre att kontakta före än efter. Och det är därför den kommunala konsumentvägledningen har så stor betydelse för många. Att jag kan få hjälp på plats. Har jag dessutom språksvårigheter eller någonting annat som gör att jag har särskilda behov, ja, då är konsumentvägledningen ännu viktigare. Sen har jag full respekt för att kommunerna som har haft ansträngd situation under många år måste prioritera det som är lagstadgat naturligtvis för att klara av sin kommunala budget. Men jag skulle ändå vilja skicka en tydlig signal till Sveriges kommuner. Det har en alternativkostnad att dra ner på den kommunala konsumentvägledningen. Det har en alternativkostnad. Och det finns många utredningar som har visat att den kommunala konsumentvägledningen tjänar kommunerna på att ha. Fru talman, vi har sett, och jag tycker jag är förvånad, att Socialdemokraterna inte vill ha skriftliga avtal just vid telefonförsäljning av lotter. Man undrar vad det beror på. När man tog den här lagstiftningen om skriftliga avtal vid telefonförsäljning som kan ha gynnat konsumenterna, det kan också skapa vissa problem, men då undantog man just lotteriförsäljning. Samtidigt som en minister, Shekarabi, har ett korståg mot spelföretag. Men just frågan om lotteriförsäljning och skriftlighetskravet vid telefonförsäljning har han inte engagerat sig i. Det kan naturligtvis bero på att det finns politiska partier som finansierar hela sin verksamhet mer eller mindre med intäkter från lotteriförsäljning. Och jag tycker det är väldigt bra med det tillkännagivande som riksdagen idag kommer att fatta, som innebär att det blir en tydlig signal till regeringen att ta fram krav på skriftliga avtal även vid telefonförsäljning av lotter. Och jag var själv och besökte Konsumentverket för några år sedan och lyssnade på några av de samtal som Konsumentverket hade uppmärksammat. Och det var ju förskräckligt att höra. Och jag tycker det är väldigt tråkigt att inte regeringen har agerat i den frågan. Jag ska också yrka på vår reservation nummer 3. Och reservation nummer 3, det handlar om att små och medelstora företag har idag svårigheter att hävda sin rätt mot oseriösa aktörer, då företag saknar rätten att upphäva avtal även i handel med andra näringsidkare. Det kan till exempel handla om mindre skogsägare som blir uppringd med telefonabonnemang eller andra saker. Och där kan vi konstatera att mindre företag har då mer eller mindre blivit rättslösa. Så där måste vi titta på det, och vi moderater vill göra det. En annan viktig fråga är kedjornas egna märkesvaror, de så kallade EMV-produkterna. Det vi tycker att det är rimligt att konsumenterna är upplysta när man går in i en livsmedelsbutik och så luktar det färskt nygräddat bröd. Då kanske man tänker, ja, jag köper de här frallorna som är nygräddade, fru talman. Och i tron att man stärker det svenska jordbrukslandskapet. Men i själva verket kanske det var så att de där frysta bröden kom från ett helt annat land, någon annanstans. Och det är väldigt svårt som konsument att se det. Så vi vill att det ska bli tydligare ursprungsmärkning. Och på samma sätt är det med restauranger och köttvaror. Vi tycker att det ska vara väldigt tydligt var och när, alltså var produkterna kommer ifrån. Just för att vi konsumenter ska kunna göra aktiva val. Fru talman, jag ska avsluta med att säga att för 50 år sedan föddes konsumentombudsmansämbetet. Och det var många saker som skedde där på 70-talet. Konsumentverket har naturligtvis en viktig roll, och Konsumentverket har också en viktig roll inte bara för att stärka konsumenten utan för att skapa en sund konkurrens mellan seriösa företag. Där tycker jag Konsumentverket har en viktig roll. Så med det, fru talman, så yrkar jag alltså på reservation nummer 3. Tack. Tack så mycket, och nästa talare är Angelica Lundberg, Sverigedemokraterna. Varsågod.
Fru talman, jag vill yrka bifall till reservation nummer 5. Konsumentpolitiken är ett viktigt politiskt område som berör alla människor i deras vardag. Det är grundläggande att vi kan känna oss trygga med det vi väljer att konsumera och veta vilka regler som gäller både före och efter ett köp. För att konsumenter ska kunna handla hållbart och välja produkter som minskar påfrestningarna på miljön är det avgörande att information finns lättillgänglig så vi kan göra medvetna val. Vi måste få vetskap om vad varor innehåller och var de kommer ifrån, men också om mer abstrakta värden som lönevillkor och arbetsvillkor för de som producerar varorna. Det här är centralt för att vi ska kunna använda vår viktiga konsumentmakt. Förra året när jag stod här i kammaren och debatterade konsumentpolitik så pratade jag en del om de undantag som finns idag för politiska partiers försäljning av lotter och spel. Både vad det gäller skriftlighetskravet men också för försäljning på kredit. När skriftlighetskravet infördes vid telefonförsäljning i september 2018 gjordes ett undantag för lotterier och andra speltjänster. Redan då lämnade riksdagen ett tillkännagivande till regeringen om att påbörja arbetet med att utreda om skriftlighetskravet även ska omfatta försäljning av lotter. Tyvärr har ingenting hänt. Socialdemokraterna säljer lotter. Och partiet tjänar årligen stora pengar på försäljningen av sina A-lotter som utgörs av bland annat Kombilotteriet, Drömreselotteriet samt olika skraplotter. 2019 var försäljning av lotter Socialdemokraternas största inkomstkälla och partiet sålde lotter för hela 180 miljoner kronor. Man kan därför förstå varför den socialdemokratiska regeringen har valt att ha ett undantag från skriftlighetskravet när det gäller sin lottförsäljning och inte velat göra någonting åt det trots riksdagens påtryckningar. Telefonförsäljning av spel och lotter är ofta påträngande och aggressiv och med tanke på de problem som finns med spelberoende i dagens samhälle men också det faktum att det kan vara svårt för många att säga nej till en aggressiv och påstridig försäljare så bör självklart även försäljning av lotter minst omfattas av ett skriftlighetskrav. De lagar som finns för att skydda konsumenter ska givetvis gälla även för politiska partier. Därför är jag glad att utskottet nu bifaller Sverigedemokraternas motion och riktar ytterligare ett tillkännagivande till regeringen i frågan. Och jag hoppas att regeringen nu lyssnar på riksdagen och tar tag i det här alldeles oaktat de negativa konsekvenser det kan komma att ha för deras egna inkomster. Konsumenttrygghet ska inte vara ett hasardspel. Fru talman, att vara konsument idag är inte lätt. Marknaden har förändrats, antalet ärenden ökar konstant. Här spelar den lokala konsumentvägledningen en viktig roll. Den nationella upplysningstjänsten Hallå konsument är en bra första instans, men många gånger behövs personlig kontakt. Det kan röra sig om komplicerade ärenden där man ska gå igenom långa avtal, men också om utsatta grupper i behov av extra stöd. Konsumentvägledarna uppger att cirka 70% av de som söker personlig hjälp lokalt är äldre personer. Det finns också stora skillnader mellan kommunerna och vilket kommunalt stöd du som konsument kan få beror på vilken sida av kommungränsen du bor. Dessutom har den statliga tjänsten lett till att allt färre kommuner erbjuder konsumentvägledning. Lokal konsumentvägledning kan ses som ett förfilter till skuldrådgivning. För de som får hjälp tidigt med konsumtion och köp minskar risken att hamna i överskuldsättning. Men samtidigt som stödet behövs mer än någonsin är alltså trenden istället att den frivilliga kommunala konsumentvägledningen minskar till följd av kommunernas försämrade ekonomi. 112 kommuner, alltså nästan 40%, saknar idag kommunal konsumentvägledning och siffran stiger konstant. Sverigedemokraterna har drivit på i frågan och vi är glada över att utskottet nu riktar ett tillkännagivande till regeringen om att se över hur den kommunala konsumentvägledningen kan stärkas. Vi måste se till
att alla konsumenter har möjlighet till ett likvärdigt stöd oavsett var man bor. Slutligen, fru talman, så måste reglerna för reklam riktad till barn bli skarpare än idag. Vi ska skydda utsatta konsumentgrupper och ta extra hänsyn när produkter och tjänster är avsedda för barn. Det krävs åtgärder för att kontrollera lagstiftningen och sanktioner mot de företag som bryter mot lagen. Barn spenderar mer och mer tid i den digitala världen och en lagskärpning behövs för att säkerställa konsumentskyddet. Här är det viktigt att Sverige inte enbart försvarar sin rätt till hårdare lagar mot marknadsföring riktad till barn, utan även inom EU verkar för att kraven i denna lagstiftning ska utgöra en miniminivå i hela Europa, då marknaderna numera är internationella. När det gäller barns rättigheter får vi aldrig kompromissa. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Katarina Deremar, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, tack för ordet. Jag står bakom samtliga Centerpartiets reservationer, men jag vill här yrka bifall till reservation 24 i betänkandet som handlar om en bred översyn av konsumentlagstiftningen. När vi kommer till konsumenträtt och konsumentpolitik så är det ett ämne som berör oss alla i olika former. Får vi förhålla oss och rätta oss efter de lagar och regler på det konsumentpolitiska området som just konsument, producent och säljare. Vi har väl alla någon gång varit med om att göra ett inköp som vi inte har varit helt nöjda med. Antingen har vi helt enkelt ångrat oss, eller så har vi fått ett dåligt exemplar av någonting som vi har förväntat oss att den ska hålla flera år utan att vi behöver vidta dyra reparationer. Men att vara en medveten konsument i alla lägen är ju inte enkelt. Men om vi ska vara lite positiva så kan vi ändå se att det finns en ökad vilja till att göra väl avvägda inköp och väl medvetna val när vi gör våra inköp. Och många av oss får väl anse oss kapabla att vi vet vad vi gör när vi gör inköp efter den ekonomiska förmåga vi har och de behov vi har. Och vi förstår i stort de avtal vi går in i. Men konsumentpolitik är ju också viktigt att man skyddar våra svaga grupper. Ett starkt konsumentskydd skapar ju incitament för tillverkare att producera varor som håller längre. Centerpartiet vill därför utöka den lagstadgade konsumenträtten så att företaget tar bevisbördan i ett år istället för dagens 6 månader för att visa att ett fel inte är ett ursprungligt fel. För att stödja återanvändning och vidareförsäljning av produkter som den enskilde inte längre behöver vill vi att reklamationsrätten följer varan för att stanna vid den ursprungliga köparen. Eller istället för att stanna med den ursprungliga köparen. När det gäller produktinformation så är den ibland så omfattande så att den faktiskt blir svårtillgänglig. För de allra flesta av oss, och det kan bero på olika saker, men förmodligen att vi inte tar oss tiden att läsa igenom all den information som finns. Och här skulle jag önska att vi kunde hitta några enkla märkningar som visar vad, det som är väsentligt för just denna varugrupp när det exempelvis gäller förväntad livslängd eller miljöpåverkan. Bara för att det ska vara enkelt att göra rätt helt enkelt. Och givetvis så ska det alltid uppges var det finns mer djupgående information om jag behöver söka det av någon anledning. Fru talman, vi känner nog alla till någon eller känner någon som har blivit pålurad
en vara eller ett abonnemang. Inte allt för sällan så kommer erbjudandet från en vältalig telefonförsäljare. Men det finns två grupper som gör mig kanske extra illa berörd när de drabbas. Och det är när man ger sig på äldre personer. Eller personer som behöver hjälp att fatta de här vardagliga besluten som du och jag kan göra i vanliga fall. Och då om man råkar ut för detta så behöver man ju få hjälp. Det finns, de använder ju lite olika tillvägagångssätt. Det kan vara att man säljer säkerhetstjänster, om jag får kalla det för det. Där man vänder sig till personer och kanske målar upp en bild av någonting som egentligen inte är ett reellt problem. En närstående till mig blev uppvaktad av att hennes personnummer var ute på nätet och fladdrade. Ja visst, hon har inte skyddad identitet. Vem som helst kan hitta hennes personnummer. Men då försöker man då sälja på henne ett abonnemang som ska skydda henne i detta. Det här gör ju att man blir väldigt upprörd över att man faktiskt försöker lura in människor i någon falsk fara eller i en falsk trygghet. En annan viktig fråga är hur vi skyddar våra olika betalningsverktyg. Vi har ju idag flera sätt att betala varor och tjänster än just kontanter. Men den digitaliseringen som är i många stycken väldigt positiv ökar ju också risken för bedrägerier på olika sätt. Och om någon kommer åt ens e-legitimation på ett obehörigt sätt så kan ju det få förödande konsekvenser. Så att jag tycker att det är mycket positivt att justitieutskottet idag har behandlat en motion, en följdmotion från Centerpartiet. Där motionärerna Helena Wilhelmsson och Hannes Färbjö pekar på just brott i huvudsak som drabbar äldre och ofta bygger på ett mycket förslaget tillvägagångssätt. Och som särskilt tar sikte på att utnyttja brottsoffrens bristande kunskap om IT och andra betalningsmedel än kontanter. Och det har ju ett enigt utskott ställt sig bakom idag, så det är mycket positivt. Enligt Centerpartiet så finns det ett behov av att göra en bredare översyn av det konsumenträttsliga regelverket i syfte att åstadkomma en mer sammanhållen konsumentlagstiftning. Vid en sådan översyn så är det också möjligt att ta ett helhetsgrepp i frågan om företagens information till konsumenten. Och det är angeläget att informationen fyller sitt syfte och att den är tillgänglig på det och inte är så omfattande som att man bara trycker godkänt vid exempel konsumentavtal på nätet. Så med det, tack för ordet, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Jon Torbjörnsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag yrkar bifall till Vänsterpartiets reservation 27 i betänkandet. Det blir allt svårare och mer komplicerat att vara konsument. Det är mer tekniskt avancerade produkter. Det är mer komplicerade finansiella tjänster. Och en global marknad innebär många möjligheter. Men ställer också konsumenterna inför stora utmaningar när varor köps från andra sidan gränsen, ibland från andra sidan jorden. Trots att det finns ett omfattande konsumentskydd är konsumenterna ständigt i underläge. Det gäller både vid val av produkter och vid tvister. Avancerade metoder används för att få oss människor att konsumera så mycket som möjligt. Dagligen översköljs vi av reklam där vi uppmanas att konsumera mer av varor och tjänster. Marknadsföringen är ofta aggressiv, vänder sig inte sällan till grupper av konsumenter som redan är ekonomiskt utsatta. Då är det viktigt att alla konsumenter i hela Sverige har tillgång till bra stöd. Den lokala konsumentvägledningen är ett exempel på ett alldeles utmärkt stöd. Och alla partier i riksdagen tycks vara överens om det. Den lokala konsumentvägledningen är viktig och behöver utvecklas.
Fru talman, det blir allt glesare dock mellan de lokala konsumentvägledarna ute i landet. Sedan Hallå konsument startade 2015 har det lokala stödet minskat för varje år. Då fanns det lokal vägledning i 270 av kommunerna. Idag är den siffran nere på runt 200. En nedgång med 25% på 5 år. Och då är det bara 116 kommuner som driver detta i egen regi. Många kommuner upphandlar av andra kommuner. Det innebär för en del konsumenter att det kan bli väldigt långa resor om man skulle vilja ha ett fysiskt möte med en vägledare. Och det var inte meningen att Hallå konsument, Konsumentverkets nationella tjänst, skulle ersätta den lokalt förankrade servicen. Utan att vara ett komplement. Alla de arbetstimmar med konsumentservice som försvunnit ute i kommunerna, de har inte ersatts med lika många av Hallå konsument. Men nu är det 87 kommuner, nästan var tredje kommun, som inte ger denna vägledningsservice till sina invånare. Det innebär att 1,7 miljoner invånare över 18 år saknar lokal tillgång till konsumentvägledning. Och det är en dålig utveckling och den måste vi bryta. Fru talman, Vänsterpartiet avsatte som enda parti extra pengar i höstbudgeten till kommunerna för att ge Sveriges befolkning ökad tillgång till lokal konsumentvägledning. Och det behövs. Att vara konsument är inte lätt. 3 av 4 får årliga problem med något de har köpt. Det kan handla om trasiga varor eller bristfälliga tjänster. Misslyckade köp kostar svenska konsumenter 50 miljarder årligen enligt Konsumentverket. Man kan också på ett helt annat sätt jobba förebyggande. Med en lokal förankring så kan man nå ut till exempel skolor, hjälpa till att forma och stärka de konsumenter som i framtiden kommer komma ut på marknaden och ge dem trygghet och kunskap om vilka rättigheter och skyldigheter man har. Jobbar man på en plats i en kommun så har man, också större kunskaper om de lokala förhållandena och kontakter med det lokala näringslivet. Man får möjlighet att följa upp ärenden och återkommande möten med de som behöver stöd och hjälp. Allt detta arbete hjälper till att motverka att människor hamnar i juridiska konflikter eller skuldsättning. Och det bidrar i det långa loppet till en bättre ekonomi, både för individerna och för kommunerna. Fru talman! Utskottets tillkännagivande om den lokala konsumentvägledningen är vällovligt men inte tillräckligt. Att utveckla samverkan mellan lokala aktörer och konsumentvägledning på kommunal nivå är bra. Men om det inte finns någon kommunal konsumentvägledning på plats så blir det svårt. Därför missar man målet när det viktigaste inte är att det finns en lokal konsumentvägledning för alla. I Statskontorets rapport från 2019 slås det fast att stödet i delar av landet har försämrats för konsumenterna. Och de menar att lagstiftning om kommunal vägledning är en väg att gå för att komma till rätta med problemet. Precis som med budget- och skuldrådgivning så anser Vänsterpartiet att det stöd man kan få i konsumentfrågor ska vara likvärdigt i hela Sverige. Det ska finnas lokal konsumentvägledning i alla kommuner. Tack! Tack så mycket. Och på anförandet har Lars Bäckman, Moderaterna, begärt replik. Varsågod. Tack fru talman. Låt mig läsa en nyhet från Sveriges Radios Ekots hemsida. Socialdemokraternas spelbolag säljer lotter på kredit till skuldsatta. Socialdemokraterna har sålt lotter på kredit till personer som är skuldsatta, det rapporterar DN då. Lotterna har sålts genom partiets spelbolag Kombi Lotterier. Att sälja spel och lotter på kredit är förbjudet i Sverige för att skydda utsatta grupper mot skuldsättning. Socialdemokraterna har tillsammans med en handfull andra aktörer ett undantag från just den lagen. Och så finns det hur många tidningsartiklar som helst på samma tema. Och fru talman, jag betvivlar inte Vänsterpartiets engagemang för varken överskuldsatta eller för konsumenter. Men jag blir oerhört förvånad över att Vänsterpartiet inte ansluter till majoriteten i utskottet. I majoriteten i Sveriges riksdag som vill skydda människor från telefonförsäljning av just lotter. Eller i alla fall se till att det blir ett skriftlighetskrav. Och det vore intressant att veta varför Vänsterpartiet inte vill hjälpa till få ordning på just den här situationen. Och jag skulle vilja veta, är Vänsterpartiet nöjd med att regeringen inte gör någonting på det här området?
Ingenting. Man sitter på händerna, man tillsätter utredningar, låt tiden gå så mycket som möjligt. Varför? Varför? Varför vill inte Vänsterpartiet bidra till att se till att vi får ett skriftlighetskrav i telefonförsäljning av lotter och spel till konsumenter? Tack, fru talman. Tack så mycket, Jon Torbjörnsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Om Lars Bäckman hade läst reservationen så är det en utredning som ska redovisas den 13 augusti 2021. Och jag tror inte att tillkännagivandet kommer snabba på den utredningen eller att en ny utredning skulle spurta förbi den och redovisa ett resultat innan sommaren. Men naturligtvis vill vi skydda konsumenter och se till att konsumenter har det bra och får ett likvärdigt stöd överallt i hela världen. Då kan vi passa på att fråga Lars Bäckman varför, om man nu värnar den lokala konsumentvägledningen, inte vill se till att den finns överallt i Sverige så att alla konsumenter får ett bra stöd överallt, var man än bor, en likvärdighet för alla människor. För det finns inte med. Vi var ensamma i höstens budget om att satsa pengar på att utveckla och se till att det fanns mer vägledning för konsumenter runt om i hela landet. Och Moderaterna satsade 0 kronor på det. Förra höstbudgeten var det likadant. Då var inte heller Moderaterna intresserade av att satsa pengar på att utveckla den. Utan då var det 0 kronor. Då var vi återigen ensamma om att satsa de pengarna. Så om Moderaterna menar allvar med att satsa på konsumenterna och se till att de får ett bra stöd och bra hjälp var de än bor i hela landet, så är de välkomna att hänga på Vänsterpartiets budget. Eller är det bara plakatpolitik man är ute efter för att hoppa på Socialdemokraterna? Så be my guest, gör det. Tack så mycket. Tack så mycket. Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, jag vill inte ha kommunism i Sverige, så att jag kommer inte att rösta på Vänsterpartiets budget. Socialdemokraterna och deras ungdomsförbund har sålt lotter sedan 50-talet. Gemensamt så äger de ekonomiska föreningen A-lotterier, vars intäkter tillfaller Socialdemokraterna och bedöms vara oerhört viktiga för partiets verksamhet. Under de senaste 10 åren har Socialdemokraterna fått in 500 miljoner. En halv miljard från sin spelverksamhet. Kan man tänka sig, fru talman, att det finns 500 miljoner anledningar för Socialdemokraterna att inte vilja riskera att minska sina intäkter? Fullt möjligt. Men det jag inte förstår, fru talman, och jag hoppas att Jon Torbjörnsson tittar in i kameran till svenska folket och förklarar varför Vänsterpartiet inte vill ha ordning och reda. Fru talman, varför vill Vänsterpartiet inte ha ordning och reda? För naturligtvis förstår ju alla i den här kammaren att Socialdemokraterna förhalar, försenar och försinkar den här frågan beroende på deras intäkter. För jag har sett statsrådet Shekarabi. Han har kallat till presskonferenser, han har haft akututredningar och allt möjligt i spelfrågan och privata spelbolag. Men just i frågan om telefonförsäljning av lotter så har han inte agerat alls. Kan det ha att göra med 500 miljoner anledningar för Socialdemokraterna och SSU att inte vilja reglera den här marknaden? Jag tror det. Jag är helt övertygad om att det beror på det. Jag är helt övertygad om att det beror på att Socialdemokraterna är så fullkomligt livrädda om sina intäkter. Så det ska inte uteslutas att det är därför Shekarabi egentligen kallar till presskonferens om spelbolag. För man tappar intäkter av sin lotteriförsäljning. Men det kan ju inte vara Vänsterpartiets intresse. Vänsterpartiets intresse borde ju vara ett bra konsumentskydd. Så jag förstår inte Vänsterpartiets motiv, fru talman. Tack. Tack så mycket. Jon Torbjörnsson, Vänsterpartiet. Varsågod, slutreplik. Tack så mycket. Om Lars Bäckman hade röstat på Vänsterpartiets budget så hade han fått en mycket bra budget som är villig att satsa på konsumenterna och se till att de får ett ökat stöd. Men Lars Bäckman är mer intresserad av kolsuperi, antar jag. Han pratar om en halv miljard. De pengarna som lånebolagen tjänar är långt mer än en halv miljard. Det är mängder med miljarder som försvinner ut. Bland annat på grund av att man inte gör ordentliga kreditkontroller innan man lånar ut pengar. Men är Moderaterna intresserade av att göra någonting där? Nej, där lyser de med sin frånvaro. Och vad kan det bero på då? Är det för att det är bolag som stöttar Moderaterna? Är det därifrån man får partistöd? Eller vad är det för sak som gör att man inte vill agera där? Det kallar jag för kolsuperi. Men visst, hoppa på Socialdemokraterna deras halva miljard. Be my guest, jag ska inte stoppa dig. Vi väntar på utredningen, se vad den bidrar med.
Under tiden så kommer diverse lånebolag låna ut pengar till folk som inte ska ha pengar med dålig kreditkontroll utan att Moderaterna bryr sig en sekund. Tack så mycket. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat, och nästa anförande hålls av Larry Söder, Kristdemokraterna. Varsågod. Okej. Fru talman, konsumentmakt och valfrihet är mål som bara kan tillgodoses inom ramen för marknadsekonomi. En väl fungerande marknad är den bästa förutsättningen för att tillgodose konsumenternas önskemål om bra produkter till låga priser med god service. Men en fungerande marknad innebär samtidigt bra ramar för såväl säljare som konsumenten. I det betänkandet vi har idag så är det två stycken tillkännagivanden. Det har ni hört förut talare säga. Regeringen börjar arbetet med frågan om en utvidgning av skriftlighetskravet vid telefonförsäljning. Särskilt uppmärksamma hur telefonförsäljning av lotter och andra spel till konsumenter kan omfattas av ett skriftlighetskrav. Och att regeringen bör se över hur den kommunala konsumentvägledningen kan stärkas och utvecklas. Två stycken tillkännagivanden som jag tror är viktiga och som regeringen bör ta på största allvar och återkomma skyndsamt. Jag är också medveten också att vi har haft tillkännagivande i en av dessa fallen förut och negligeras av regeringen. Jag hoppas ändå att de tar det på allvar. Till frågan om konsumtionslån. Konsumtionslånen har varit omdebatterat i många år. Samtidigt som hushållens skulder successivt ökar. En bidragande orsak till detta, denna kraftiga ökning som har skett de senaste åren är tillgängligheten som har ökat. Idag finns det inte bara fler långivare än någonsin utan lånen är även mer lättillgängliga än någonsin tidigare. Finansinspektionen har meddelat att små konto- och kortkrediter samt fakturaköp har ökat ännu snabbare. Från runt 4 miljarder kronor till mer än 50 miljarder under de senaste 10 åren. En jättestor ökning vill jag nog påstå. Hushåll med nya konsumtionslån och lån sedan tidigare betalar i genomsnitt en fjärdedel av sin inkomst i ränta och amorteringar i dagsläget. Om räntan ökar så blir de tvungna att betala en ännu större del av sin inkomst. Vilket självklart visar sig är ett stort problem. Jag menar att långivarna kan eller inte vill göra tillräckligt bra bedömningar om den sökandes ekonomi innan de beviljar ett lån. Även om de är skyldiga att göra en kreditprövning så saknas oftast en helhetsbild. Eftersom det inte finns något tvång för att samtliga långivare att rapportera in sin utlåning till kreditupplysningsföretagen. Konsekvensen av detta blir att personer som redan är högt skuldsatta, lånar för mycket och till och med bearbetas aktivt för att skuldsätta sig ännu ytterligare. Resultatet blir en dyster läsning som går att finna i Kronofogdens senaste statistikuppdatering från den 2 februari. Kraven som skickas till myndigheten har sedan samma tid förra året ökat med 18% till cirka 21,7 miljarder kronor. Det är givetvis den högsta årssiffran någonsin. Myndigheten uttrycker oro för att den som redan har betalningsproblem drar på sig fler och större skulder och för att antalet ärenden ökar bland unga. Tyvärr drabbas även barn av skuldökning. 2019 så berördes 467 barn av verkställande av avhysning från bostad. En siffra som ökat 3 år i rad. Barnombudsmannen har i en analys uttryckt oro för att även coronapandemin och dess effekter på samhällsekonomin riskerar att förvärra situationen ännu mer för dessa barnen. Vi kristdemokrater vill se skärpta regler för att hejda denna negativa utveckling som jag nu har redovisat. Våra grannländer har kommit längre i att stävja riskfyllt spelande och negativa skuldspiraler och borde kunna tjäna som inspiration.
För att stoppa den ökade skuldsättningen har Kristdemokraterna kommit med förslag om att förbjuda utbetalning av snabblån på natten. Det är en modell som Finland har använt sig av sedan 2010. Och i 10 års tid har Kronofogden påpekat att lån som betalas ut på natten ofta används för internetköp och spel. Detta tillsammans med andra förslag borde vi kunna enas om framgent för att vända den negativa trenden. Att ta lån för hus eller bostadsrätt eller bil är en sak. Att ta lån för enbart konsumtion är mer riskfyllt och kanske kan ett förslag liknande vårt ge konsumenten mer tid att fundera igenom. På natten så fattar i alla fall inte jag mina ekonomiskt bästa beslut. Vi är nog många konsumenter som tittar på märkningen av produkter vi ämnar att köpa. En skog av märkningar möts man av, och allt som oftast så är kunskapen både hos mig och andra om de olika märkningarna alldeles för låg, och för oss som konsumenter inte ens en hjälp utan kanske mer en förvirring. Miljömärkning och allergimärkning är ett viktigt verktyg för att konsumenter ska kunna göra kloka val av produkter. Idag finns det dock en fragmentering bland märkningar som kan leda till förvirring och en brist på samstämmighet när det gäller kriterierna för märkningarna. Därför vill vi se en ökad standardisering i frågan om märkning av produkter. Jag vill se en öppnare dialog mellan företag och konsumenter och ett bättre samarbete mellan intressenter. Enligt min mening är det särskilt viktigt att det sker en standardisering av allergimärkningen. Jag tycker att det är regeringens uppgift att ta tag i denna frågan och låta oss få att skogen bara blir några få träd. Jag yrkar bifall till reservation 31. Tack så mycket. Och nästa talare är Amanda Palmstierna, Miljöpartiet. Varsågod. Talman, tack för ordet, ledamöter och åhörare. Jag tror nog att vi alla har råkat göra köp som vi ångrar av olika anledningar, som gröper ur kassan helt onödigt. Och det här är ju då särskilt allvarligt för människor som helt enkelt inte har råd med det här. Förstås allvarligt för oss alla egentligen. Men jag tänker på särskilt på de här sårbara konsumenterna. Det kan vara äldre, det kan vara unga. Det kan vara människor som har det trassligt med språket eller att man har små ekonomiska marginaler eller människor med funktionsvariationer. Vi ser nu att nästan 400 000 personer har skulder hos Kronofogden. Och då finns det också därutöver många människor som kämpar med ekonomin förstås. Konsumentverket arbetar nu på uppdrag av regeringen med att stödja olika samhällsaktörer som har förutsättningar att hjälpa konsumenter, sårbara konsumenter som har ett särskilt behov av stöd. Och som vi har hört nu tidigare också så är det väldigt viktigt med konsumentvägledningen. Kommunerna har ju den här obligatoriska budget- och skuldrådgivningen, men där är ju konsumentvägledningen så att säga ett kommunicerande kärl, och desto bättre är det ju att nå konsumenter tidigt redan innan man hamnar i skuld. Och det personliga mötet som konsumentvägledningen kan erbjuda är ju väldigt, väldigt viktigt. Och som vi har hört här idag också har ju antalet kommuner som erbjuder konsumentvägledning tyvärr stadigt minskat. Så det är ju mycket glädjande att det är en bred uppslutning i riksdagen kring den här frågan om att stärka och utveckla den kommunala konsumentvägledningen. Och av allt det här som jag anfört nu då, så ställer sig Miljöpartiet också bakom det här tillkännagivandet som finns. Och det här med konsumentkrediter och snabba sms-lån, det är ju ett ständigt problem. Konsumtionslånen är ju en femtedel av hushållens skulder och har ökat mycket det senaste decenniet. Och över åren har man ju försökt lägga flera olika lagförslag. Men hela tiden så hittar aktörer olika sätt att komma förbi det här. Och här har ju då regeringen gett Finansinspektionen uppdrag att i samverkan med Konsumentverket följa upp och utvärdera lagstiftningen för att se hur man på sikt kan förbättra det här. Viktig fråga. Och som miljöpartist vill jag förstås också ta upp den gröna konsumtionen. För jag tror att det är ju väldigt viktigt för oss människor att vara en del av någonting större, något meningsfullt. Och jag tror inte att vi vill att det vi köper ska påverka planeten negativt. Men i många fall gör det ju tyvärr det.
Och här är det ju väldigt viktigt med miljöinformation förstås. Och Sverige driver ju en ambitiös linje i EU nu kring miljömärkningar, kring produktpass och har också gett Konsumentverket i uppdrag att sprida miljöinformation på olika sätt och vis. Och här är ju också det här med greenwashing ett stort problem. Och EU gjorde ju sådana svep och då såg man att ungefär hälften av de här miljöpåståendena är vaga eller rent av felaktiga. Det är väldigt problematiskt. Konsumentverket arbetar jättebra med tillsyn och de har kontakt med företagen och i majoriteten av fallen så rättar sig företagen också. Det kan hända att man inte riktigt vet hur man egentligen ska uttrycka och vara tydlig. Men sen finns det de som gång på gång missnyttjar den här möjligheten liksom att ha de här falska miljöpåståendena. Och det finns till och med ett upprop om att stoppa greenwashingen med ett stort gäng av influencers och företag och organisationer också som står bakom detta. Det ska ju löna sig för företag att göra rätt och att jobba för att förbättra den här planeten. Och konsumenten ska inte bli lurad helt enkelt. Det saknas ju tyvärr domstolspraxis på det här området i Sverige. Och Konsumentverket har därför tagit fram en PM där man ger sin syn då på rättsläget vad gäller just klimatpåståenden. Det finns ett allt större intresse för att handla hållbart idag. Allt fler företag nyttjar det här. Och då måste vi också möta upp med att hela tiden öka på volymen av tillsyn på det här området. Och vad gäller hållbarhet så måste vi komma bort från slit- och slängsamhället och hålla oss inom planetens gränser. Och där är ju konsumenträtten oerhört viktig. Jag tänker särskilt då på reklamationsrätten som vi har hört idag också. Alltså din rätt att klaga på fel i en vara eller en tjänst som du har köpt. Och normalt sett så har ju då konsumenten bevisbördan för att visa att det är fel på produkten. Men fru talman, under ett halvår så är det då företaget som ska bevisa det hela. Alltså det är upp till företaget att bevisa om felet är ursprungligt eller inte. Och EU ger ju dem nu möjligheten att förlänga det här till 2 år istället för dagens ett halvår. Och Konsumentverket menar ju att 2 år är en möjlighet som vi bör ta. Och att det här också är ett balanserat förslag. Av anledningen att säljaren då har bäst kunskap om produkten och störst möjlighet att visa om felet är ursprungligt eller inte. Och företaget har också större möjligheter att fackmässigt undersöka och felsöka den här varan. Och det här det är ju väldigt svårt för konsumenten att visa ett ursprungligt fel. Och det gäller ju särskilt då tekniskt avancerade produkter som finns i stor utsträckning idag. Och ja, som sagt, ur hållbarhetssynpunkt är det ju väldigt värdefullt att företag får incitament att göra hållbara produkter och blir produkterna mer hållbara, ja då blir ju mindre behov att reklamera helt enkelt. Och många partier driver ju på för att produkter ska ha en lång livslängd också i andra utskott. Det här är en omdiskuterad fråga som man välkomnar. Och mycket är ju kopplat till EUs produktpolicyramverk, men det ligger ju ganska långt fram i tiden också innan det landar i Sverige så att säga. Men det här är ju någonting som vi kan påverka redan idag i Sverige. Till sist vill jag också nämna det här tillkännagivandet kring skriftlighetskrav i telefonförsäljning. Det här är ju en väldigt viktig fråga. Det tycker ju såväl Socialdemokraterna som Miljöpartiet. Men det pågår redan en utredning på det här området och som ska presenteras redan 13 augusti i år. Så att, det här är ju att slå in öppna dörrar helt enkelt tycker vi. Och i direktivet står att man ska utvidga med fler varor. Och därmed så yrkar jag bifall till vår reservation 2. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har Lars Bäckman, Moderaterna, begärt replik. Varsågod. Om den krånglar så knackar jag när den är en halv minut kvar. Ja, det funkar inte fortfarande. Det får vi se. Fru talman. Jag är nyfiken. Jag är genuint nyfiken på om Miljöpartiet är nöjd med regeringens hantering av lotteriförsäljningen. Jag har tidigare berättat här att Socialdemokraterna har ungefär 500 miljoner anledningar. En halv miljard har partiet tjänat på lottförsäljning på 10 år. Så man kan misstänka att det är de 500 miljonerna som gör att regeringen sitter på händerna och man agerar inte. Det är inte bara att man har sålt lotter på kredit till överskuldsatta, utan av DNs artiklar och Sveriges Radios artiklar och SVTs artiklar så framgår det också att
Socialdemokraterna har fuskat med att tala om vem som ligger bakom lotteriet. När Lotteriinspektionen granskade Socialdemokraternas lotteri så fick de en varning för att ha allvarligt brutit mot reglerna. Endast i en av alla granskade annonser framgick att det var just Socialdemokraterna stod bakom, och då endast med finstil text i botten. Fru talman, ibland går det fort för Miljöpartiet. När man vill lägga ner en flygplats, då kör man ut ett regeringsuppdrag idag och så ska det vara klart till augusti om hur man ska lägga ner Bromma. Då går det fort. Men i den här frågan, precis som mina riksdagskollegor i utskottet har sagt, så har man inte gjort någonting på flera år. Det kan vara så att det beror på de 500 miljonerna i vinst som Socialdemokraterna har gjort. Men varför, fru talman, vill Miljöpartiet inte förbättra konsumentskyddet? Varför vill Miljöpartiet inte skydda utsatta konsumenter genom den rimliga åtgärden att införa, ta bort undantaget för just skriftlighetskrav för telefonförsäljning av lotter? Är Miljöpartiet nöjd med regeringens hantering av frågan? Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Amanda Palmstierna, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, tack för ordet. Och riksdagsledamot Lars Bäckman, tack för frågan. Ja, vi tycker att det är en väldigt viktig fråga att vi ser över det här. Och när man stiftar lagar så man inrättar dem och sen så följer man upp dem och utvärderar dem. Och sen så gör man en utredning för att se vad som behöver förbättras. Och nu är det ju april och det här, vi har då en utredning på gång nu som kommer att presentera sitt resultat redan i augusti. Så jag har mycket svårt att se att ett sådant tillkännagivande skulle göra det snabbare än denna utredning kan göra. Och i det här direktivet så ingår ju också att man ser på fler kategorier av produkter och varor som ska omfattas av det här skriftlighetskravet. Så att jag tycker att det är en utmärkt hantering att man tillsätter en utredning. Den ska snart leverera sitt resultat. I direktiven så ingår att se över det här. Så att, ja, det är svar på frågan. Tack. Tack så mycket. Lars Bäckman, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det klingar ju mer än falskt från Miljöpartiets företrädare här i talarstolen. Den här undantaget som Socialdemokraterna haft, det har man alltså haft, ja, egentligen ända sedan 50-talet har man haft en särlagstiftning för just Socialdemokraternas lotteri. Och politik är att vilja, fru talman. Politik är att skicka signaler. Politik naturligtvis är i den här församlingen att lagstifta. Men när Vänsterpartiet och Miljöpartiet sviker Sveriges konsumenter så är det också en signal. Att Socialdemokraterna gör det, det finns 500 miljoner anledningar till det. Det finns en anledning till att statsrådet Shekarabi har haft otaliga presskonferenser men alltid glömt bort just sitt eget lotteri. Det är rent cash för Socialdemokraterna och SSU. Men vi som är lagstiftare, vi har ett ansvar för alla konsumenter. Vi har ett ansvar att se till att det blir ordning och reda. Vi har ett ansvar att se till att vi faktiskt värnar de konsumenter som riskerar att hamna illa ut på grund av det här. Och då är det ju rimligt. Det är rimligt, fru talman, att man har ett skriftlighetskrav för telefonförsäljning. Även av lotter. Den särlagstiftning Socialdemokraterna har gjort för sig själva. Men jag noterar att Miljöpartiet, Vänsterpartiet är lojala med Socialdemokraterna. Jag förstår inte varför ni är det, för mig veterligt har ni inga intäkter från deras lotterier. Så jag tycker det är beklagligt, jag tycker det är tråkigt och jag tycker det är synd att inte Miljöpartiet i den här frågan ansluter till majoriteten i utskottet. Och jag hoppas att Miljöpartiet i regeringen driver på Socialdemokraterna så att det verkligen kommer ett skarpt förslag i närtid och som hjälper till att skydda konsumenterna. Tack, fru talman. Tack så mycket. Amanda Palmstierna, slutreplik. Miljöpartiet, varsågod. Ja, fru talman, tack för ordet. Och Lars Bäckman, tack för repliken. Ja, vad gäller att klinga falskt så måste jag säga att riksdagsledamoten efterfrågar ett svar i närtid. Och denna utredningen ska ju presenteras i augusti. Så att, ja, jag skulle kalla det för närtid. Och det är ju väldigt viktigt med ett skriftlighetskrav vid telefonförsäljning. Och denna utredning ska ju titta på flera kategorier av produkter och varor. Så att allt det här arbetar man ju med just nu. Och vi kommer säkert att stå här snart igen och debattera den här frågan. Och apropå falskt så vill jag också verkligen lyfta det här nu. Att om man läser på Moderaternas hemsida så står ju då i september 2020 att Moderaterna startar ett eget lotteri.
Så det här är ju också en fråga lika mycket för Moderaterna med lotter och vinster från dessa. Så att det blir ju mycket märkligt att anklaga vissa partier för det men inte andra. Och som sagt, det här med att slå in öppna dörrar, det verkar ju verkligen vara temat för den här mandatperioden. Det finns en gedigen utredning, i direktivet står att man ska titta på detta och självklart är det en viktig fråga som vi driver på för. Tack. Tack så mycket och därmed var det replikskiftet avslutat. Jag ber om ursäkt att den inte fungerade igen. Vi ska åtgärda problemet. Tack. Det finns inga fler talare anmälda på talarlistan till civilutskottets betänkande 12, konsumenträtt. Är debatten där?